För fan, kunde jag ge mig en chans till? Varför skulle jag göra det? Dina jävla affärer tog koll på mig och stod upp i halsen. Behöver ju er. Jag orkar inte mer. Jag älskar dig, Kim. Ja, ja, jag har hört det förut. Gå ner i källaren nu, fort som fan. Stoppa! Nej, gå ner i källaren, sa jag! Daniel! Through the frosted window pane, the sun grows bolder. Your hair flows down your pillow, you're still sleeping. I think I'll wake you now and hold you till you're getting the things I told you. Behold, I give you the morning, I give you the day. Through the waving curtain wall, the sun is streaming. Far behind your flickering eyelids, you're still dreaming. You're dreaming of the good times and you're smiling. I think I'll wake you now and hold you till you're getting the things I told you. Behold, I give you the morning, I give you the day. Close beneath our windowsill, the earth is humming. Like an eager Christmas child, the day is coming. Listen to the morning song, it's singing. I think I'll wake you now and hold you till you're getting the things I told you. Behold, I give you the morning, I give you the day. Hyggligt. Vad är bröderna annars till för? Hur är det? Mm, det är bra. 9 år, det är lång tid, va? Ja, jag vet. Kan bo hos mig om du vill. Ja, nej, tack, jag ska träffa Kim. Tror du han vill träffa dig då? Här ska jag av. Här har vi Mohammed. Lysande exempel på integration som lyckas. När sossarna misslyckades, vet du. Där är vi bra föregångare. Varsågod. Där nere in. Är den lyst? Tony, för fan.
Kan du öppna handskfacket? Jag har sparat honom mot dig. Du kommer aldrig bli hel igen om du... Om du inte tar jag inte. Du är ett hämnd, va? Ett reningsbad, Tony. Jag litar på dig. Du har inte jag råd att behålla butiken. Jag är ledsen mamma, men jag kan inte göra något åt det. Det där är min borste. Jaha. Ge mig den. Olga! Titta här, det är ju 3 gånger så mycket. Men det funkar inte längre mamma. Olga! Du glömmer inte att du ska jobba ikväll va? Men mormor, vi ska planera inför konserten. Ja, då får ni göra det i affären. Ja, om den finns kvar ja. Men jag kan inte fuska men jag kan bli upptäckt. Men vill du att jag ska stänga affären? Ja, du kanske får överväga det. Jag har ju haft den sedan du var en liten flicka. Då är det kanske dags nu. Kan hon öppna? Men finns det ingenting du kan göra? Vad ska jag göra, mamma? Råna en bank åt dig? Skaffa en rik karl. Tack tillsammans, jag älskar dig också. Hej. Tony. Hur är du här? Vem är det? Jag skulle bara vilja träffa Kim. Det kan du glömma. Jag har en sak, Tony. Vem är det? Vad är det som händer? Känner du igen mig? Nej. Jag tror du ska gå nu. Det är jag som är din pappa. Jag har ingen pappa. Som utlöste det den här gången. Jag fick din faktura. Ja. Den blev dyrare än vad du sagt och det känns väldigt jobbigt. Varför tror du att det känns så? Jag vill inte ha några överraskningar. Jag har en budget att hålla mig till.
Åh, förlåt. Jag måste öppna dörren. En minut. Det här är ju min tid. Jag kommer tillbaka. Hej David. Välkommen. Hej. Kom in. Ja, är du redan här? Ja, vi sa väl klockan 9 eller? Så jag trodde vi sa 9 ikväll. Så, sitt... Har ni hundar? Sitt, nej, det är inte våra. Sitt, så, plats, apport. Och så hämta pinne. Så, gå och hämta pinne. Gå och hämta jävla hundar. Nu får du faktiskt dra av lite för tiden här. Ja, visst, absolut. Välkommen, kom in David. Du kan vänta där inne så länge. Ja. Så. Ah, där är du. Ah, jag är ledsen för allt det här. Jag fattade det som att jag skulle hämta dig in i stan. Det är lugnt. Har alla de bott här? Ja. 15 stycken. Vi får sätta upp din bild här också. Nej, men du. Den finns redan här. Här. Sommaren 2004. När vi och dina föräldrar hyrde huset i Lysekil. Kommer du ihåg? Mm. Jag visar dig ditt rum. Ja, visst. Jag kan ta det. Kom. Här är badrummet. Och här är Roxannas rum. Rena bombnedslaget. Är hon hemma? Nej, hon är och hälsar på sin mamma. Kommer hem imorgon. Det är hennes hundar. Eller rättare sagt, det är hennes mammas hundar. Nej. Här är ditt rum. Det duger, hoppas jag. Helt okej. Här är grejerna de kom i morse. Ja. Och där har du en garderob. Så du kan hänga in dina kläder. Se upp med dörren bara för den kärvar. Okej. Den här kan du ha på rummet om du vill. Tack. Hoppas du ska trivas. Jag vill bara ta det lugnt. Då har du kommit till rätt ställe. Hur känner du dig då? Jo då. Det känns bättre nu. Mm. Lite bättre i alla fall. Ja. Jag förstår inte varför jag kom tillbaka hit överhuvudtaget. Det är ingen som vill ha mig här ändå. Det är jättebra att du är här. Vi behöver såna som du. Jag säger det till Kim. Vet du vad, jag tycker inte du ska oroa dig så mycket för Kim. Men jag har ju ingenting att erbjuda honom. Jag har inget jobb, jag har inga pengar, jag har fan inte ens bostad. Nu tar vi en sak i taget. Du bor här under tiden som du letar bostad och skaffar ett jobb. Tack Dennis. Jag är väldigt tacksam för det. Du måste visa dig själv och Kim att du är beredd att förändra ditt liv. Och jag måste veta att jag kan lita på dig. Ja, men det kan du. Jag är färdig med det livet nu. Mm. Bra. Säger vi så. Gud vad du skräms. Förlåt. Är det dina bilder? Ja. Men det här är ju vår fabrik. Jag vet. Min pappa jobbar faktiskt där. Gör han? Ja, och jag sommarjobbade där. Det har du inte sagt. Någon fråga. Vad menar du med det? Nej. Men var inte det tråkigt? Vadå? Ja, men att vara hela sommaren där ute på björnsängar. Ett jobb är ett jobb. Ja.
Vad gjorde du i sommar? Jag var med familjen i Saint-Tropez. Ja, vi har ett hus där. Aha. Du skulle sett på stranden. Det var helt fullt. Ja, vi kunde knappt bada. Ilans problem. Va? Det var... Kommer du eller? Ja. Vi ses hemma. Ja. Hejdå. Hejdå. Kim. Skulle vi kunna prata, du och jag? Fick du paketet? Vad vill du egentligen? Skulle vilja lära känna dig bättre. Varför då? För till din pappa. Hade det inte varit för dig så hade min mamma levt idag. Jag kommer aldrig förlåta mig själv för det. Kan jag hjälpa dig med något? Nej. Vi vill inte ha obehöriga här på skolans område. Jag pratar lite med Kim här bara. Känner du honom? Nej, det gör jag inte. Ja, jag får be dig igår då. صور حلوة يا ابو حمزة ما اخذت الصورة حلوة هاي نه هون تبيل دي سكولان يعني شنو ما عندك ديولي تقولي كامنا انا اكسترا سفنسك سون كومري كاب من هي دي بان شي سكولان Det är Jusson. Aha. Han är adzakar här. Det är min ehelbjör. Just det, Jusson. Varför har du surat dig? Ja, varför det? Jag tog bara en bild när hon gick förbi. الصورة حلوة جميلة خلص كي يدرعوا له ها وين رايحين؟ في سكبها يوت يا بي دير بالك على ابن عمك زين؟ هذا بعد ما متعوض على هالبلد مع السلامة مع السلامة كريم ني موست خلا إيهوب دير بالك على همزة دير بالك زين ٣٢ كرونه تاك Är det okej med att låna toaletten innan jag går? Ja, jag ska ändå stänga nu. Bra, tack. Det är stängt. Du har pratat med polisen om oss, eller hur? Jag berättade bara om stölden. Jag tyckte vi sa att du skulle hålla käften. Men jag sa ingenting om er. Det blir 1000 spänn till. Jag har inte 1000 spänn. 1000 spänn nästa vecka. Vad håller ni på med? Ingenting. Nej, just det. Ingenting. Ingenting. Men jag hörde ju vad han sa. Du hörde ingenting, okej? Men du kan inte låta dig styra som de där skitungarna. Jag fixar det här själv.
Ja, men då sticker vi om en stund. Det kanske är jättedumt att vi ska iväg första kvällen du är här. Det är lugnt. Vart var det ni skulle? Tja, det är någon middag på internationella konstbiennalen. Ja, vi blir inte borta länge. Du, jag har ordnat plats åt dig på min skola. Du kommer att gå i samma klass som Roxanna. Ja, jag har missat en hel del. Ah, jag har sett dina betyg. Jag tror inte att det kommer att bli några som helst problem för dig att komma ikapp. Det är konstigt. Jag kommer inte ihåg hur det såg ut här. Mm. Trots att jag varit här flera gånger med mamma och pappa. Ja. Men jag kommer inte ihåg hur det såg ut hemma heller. En väldigt traumatisk upplevelse du har varit med om. Det var ju ett år sedan. Sånt där har inte med tid att göra. Så där brukar pappa också alltid säga. Ja, han hade rätt. Han hade ofta rätt. Men du måste prata om det om och om igen. Rasmus, kommer du? Ja, kommer, kommer. I det här huset är det alltid damerna som är klar först. Hon var söt, din mamma. Mm. Vad var det i paketet? Ja, en MP3-spelare. Massa konstig musik. Han försöker i alla fall. Bor han hemma hos dig nu? Mm. Känns det konstigt? Lite kanske. Nej, ganska mycket. Det var 9 år sedan hon dog, mamma. Jag brukar alltid gå till hennes grav då, den dagen. Jag kan följa med om du vill. Du är så fin. Du med. Du är finast. Nej, det är du. Nej, du är du. Hon var rädd jag blev. Vem fan är du? David heter jag. Han tar att det är du som är Roxanna. Ja. Vad fan gör du här? Jag ska bo här. Ska du fan... Vad håller du på med? Lägg av! Vad håller du sysslar du med? Sluta! Sluta! Du ska fan inte bo här. Du är fan inte klok. Du... Du får inte röka här inne, jag har faktiskt astma. Jag har astma. Och jag har en hjärntumör som har käften. Vad fan gör du? Jag sa att jag tål inte rök. Tål du mörker då? Vad sysslar du med? Det är idiot jävel. Öppna! Håll käften! Öppna då, ja! Fan! Roxanna! Du, Tony? Ja? Jag brukar alltid gå igenom folks väskor som bor här. Okej. Okay. Jag är mest på rutin för att se om det finns någon knark eller någon sprit eller så. Ja, jag har ingen knark. Nej, det tror jag inte heller. Den här hittar jag. Jag är otroligt besviken på dig, Tony. Om jag kan förklara... Jag har inte lust med en enda förklaring. Du gör dig av med den här pistolen.
Annars åker du ut härifrån. Är Roxanna tillbaka? Hon skulle inte komma förrän imorgon. Vad är det som låter? Oj. Där är nyckeln. Kom. Är du okej? Kom, sitt. Vad är det med honom? Ring efter en ambulans. Okay. Så, andas in. I've heard a time stand still and phone poles stand gray. Almost where ocean meets the sky. My home looked pretty from the road that I left on. But the road looks prettier tonight. That's where my cross lay path with catalyst madams. Amidst lulu and birch cherry. And she reminded me of people I have known. But friends turn out so differently. Somebody told her. Relocation just to figure if I am. Because of or despite. If only these wires could echo once again. There's more.